och välkomna till podden där allt handlar om papper. Så jag, Emma Knyckare, åker alltså runt, tjötar och testar musklerna och maskinerna på olika bruk i Sverige. Jag är idag på Katrinefors som är Mariestads pappersbruk med Fredrik Markusson. Och dessutom så kommer Oskar Sia också vara med i just det här programmet. Fredrik, du har jobbat här på Katrinefors i 30 år. Lite drygt, ja. Och kom ut för 3 år sedan. Stämmer. Vad var det som gjorde liksom att du till slut ändå kände så här, ja men nu är det fan dags? Ja, det var förändrad livssituation och en liten gastric bypass-operation bland annat. Och förtroendet kom väl och sen så är det en helt annan syn på det på arbetsplatsen idag. Ja.